Nej men god dag, vi har ju gjort så att vi kan skjuta saker i vårat spel men hade det inte varit lite roligare att skjuta på någonting. Det tycker jag vi tar och fixar. Jag vill skapa mig lite enemies och de här enemies vill jag kunna skjuta på och när man skjuter på en enemy så vill jag att enemy ska försvinna också. Vi tar och fixar det där helt enkelt. Jag kan börja med att ta bort min bullet som bara ligger i scenen och skräpar helt enkelt. Så vad vill vi då göra? Vi vill göra en enemy en grej som jag ska kunna skjuta på. Vi håller det enkelt. Vi gör en svär helt enkelt. Kalla min svär för Enemy. Och ser till att nolla ut dess transform till att börja med. Enemy är lite stor. Vi tar och skalar om den här till 0,6 exempelvis i storlek. Jag vill ju märka om någonting träffar den här, så jag tar och klickar i bockrutan för att säga att det här ska vara en trigger. Jag behöver ha den i ibockad nämligen för att kunna använda ON-TRIGGER ENTER som vi kommer att köra på ganska hårt här. Jag vill att min Enemy ska ha lite material på sig. Jag har förberett ett litet Enemy-material här. Så att den blir en lila boll helt enkelt. Så nu har vi oss en boll som är lila och det är den här bollen jag vill använda mig av. Om vi nu tittar på min player och kanske mer specifikt på Bulletspån-punkten så ser vi att Bulleten spånas i X-led ungefär en halv punkt upp. Där har vi ju X-leden. 0,4 tror jag den stod på till att börja med. Så där har vi ju X-höjden för våran Bulletspån. Just nu ligger ju våran Enemy nere i marken så den här lär ju aldrig träffa målet. Jag behöver flytta upp den här ungefär lika mycket

tajming in det här riktigt så kan vi ta och titta på det från sidan. Min bulletspånpunkt är ända där uppe så min enemy behöver jag flytta upp så att den landar ungefär på samma ställe. Annars blir det ju mycket, mycket svårt att träffa den här. Så nu ser vi att bulletspånpunkten befinner sig på ungefär samma ställe som min enemy gör. Okej, är jag nöjd med Enemyn? Jajamensan, Enemyn har det mesta som behövs. Men jag vill ha en liten komponent på den också. Jag vill ha en Enemy Controller. Enemy Controllern är den som ska vara ansvarig för att se till att saker och ting som har med min Enemy att göra funkar på ungefär det sättet jag hade tänkt mig. Nu innehåller min Enemy skriptet och alla andra saker jag kan tänkas behöva så jag är nöjd med min Enemy, jag drar ner den till en Prefab. Så. Nu ska vi titta på vårt skript. Vad vill vi då ska hända? Vi använder ju skriptet som vanligt för att se till att kontrollera händelser i spelet. Så på min Enemy Controller, vad är det jag vill ska hända? Vi tar och rensar lite i koden först. Till att börja med, när någonting händer, när någonting träffar min Enemy, då vill jag att två saker ska hända. Dels ska kulan som man har skjutit med försvinna och dels ska själva fienden, själva bollen försvinna. Så vi börjar med de två sakerna tycker jag i alla fall. Vi tar i våran eh, on trigger enter funktion och eh, ser att eh, vi kan börja med att skriva ut en liten debuggutskrift så vi säger debug.log och eh, träffad av och vad vi blev träffade av. Lite sådana här kan vi ha med också. Träffad av och vad blev vi träffade av? Jo, vi blev träffade av någonting som heter other.name Sparar det där och eh, återvänder till Unity. Vi har nu en Enemy. Vi skulle kunna tagga den här Enemy också för att veta att det är just våran Enemy som har blivit eh, träffad så jag lägger på en tagg som jag kallar för Enemy. På min Enemy så kan vi nu tagga den här som just Enemy. Eftersom vi har uppdaterat våran Prefab så tar jag och trycker på overrides knappen och väljer Apply All för att den ska lägga sig på alla saker som vi har markerat. Jag kan titta på min Prefab och Prefaben Enemy är taggad som en enemy. Eftersom vi tryckte på den här Apply All-knappen så har då allting slagit igenom på den här. Så vi har en enemy i scenen. Vi trycker på play-knappen och ser om vi kan få ut en liten utskrift om att där var hänt där. Här skjuter jag skott. Det står träffad av player, träffad av Bullet Clone. Om vi tittar på vad som står längst ner i bilden. Där har vi den. Så står det att vi är träffade av en Bullet Clone. Så nu verkar det funka med att kunna träffa saker och ting. Jag tycker att det här verkar vara en ganska bra början. Jag vill flytta på min Enemy så att Enemy befinner sig lite längre bort. Vi tar och startar spelet igen. Sådär, jag skjuter vid sidan av, inget utskrift kommer och den här gången så tar vi och träffar och mycket riktigt står det här nere att vi är träffade av Bullet Spawn. Där. Träffad av Bullet Clone står det där nere. Bra, då vet vi att vår on-trigger Enter faktiskt fungerar. Så vad behöver vi då göra? Ja, vi behöver skripta ett par stycken rader för vi vill ju inte bara att det ska skrivas ut en debuggutskrift. Det är ju faktiskt två saker vi vill ska hända. Vi vill förstöra saker och ting. Vi vill dels förstöra eh, själva kulan som träffade oss, det vill säga other.gameobject. Den vill vi ta bort. Och den andra grejen vi vill göra är att det skottet som sköts iväg, det skottet som vi helt enkelt träffades med, ska tas bort. Så två stycken game behöver vi ta bort. Nu får vi tänka efter, vad är det för någonting som tas bort här? Vi befinner oss i Enemy Controller. Enemy är skriptet som ligger på våran Enemy, det vill säga på den här runda grejen. Det är vi helt enkelt så enemin är vi. När jag säger destroy destroy .gameobjekt så vill vi tänka efter. När vi har krockat med någonting här. Vad är other? Jo other är ju den där grejen som krockade med oss och i det här fallet så är other kulan helt enkelt så första raden tar och förstör kulan den andra raden förstör själva gameobjekt Och vad är då gameobjekt? Jo, det är ju vi och vi är Enemy Controller. Så nu bör det funka att vi kan skjuta på någonting och vi tar helt enkelt bort både oss själva och kulan. Vi kan se att kulan flyger iväg där, men när vi skjuter på bollen så försvinner både kulan och bollen. Precis det jag ville uppnå. Eh, en fiende gör ingen sommar så vi tar och drar in några till. Nu har vi ju en ganska bra enemy så vi kan duplicera min enemy några gånger och eh, dra ut den här enemyn på lite olika ställen så att jag helt enkelt får vända mig om lite grann för att skjuta enemies. Så där exempelvis. Vi kan väl testa det där. Här har det blivit några stycken skapade. Vi tar och skjuter på några utav dem. Jag tycker nog att eldhastigheten verkar vara ohyggligt långsam. Jag tycker vi tar och ändrar det där. Jag ser dessutom att min Enemy behöver jag nog overridea lite saker på för att det här ska funka bra. Alla mina enemies. Enemy 1 är på nivå 1.2 upp i spelet. Alla mina enemies behöver nog vara 1.2 upp i banan för att kunna bli träffade <coughs> av mina skott. Sen tycker jag att eldhastigheten verkar vara lite tråkig. Så jag återvänder till min player controller, nej förlåt till shotaway-skriptet och säger att shot 5 räcker inte riktigt. Vi lägger på lite grann. 13 exempelvis. Livstid på 2. Vi kan nog säga livstid på en sekund också. Det borde fungera nästan ännu bättre. Så det är mycket av det här som spelutveckling handlar om. Titta på sina variabler och twikka dem och tweaka dem och tweaka dem tills dess att det stämmer ungefär som vi hade tänkt oss. Play igen på den där. Nu går skotterna lite snabbare och eh, där träffar vi. Och... Eh, träffar vi inte den här? Där träffade vi den. Vi skulle kunna fixa till det här lite grann för att få är ja, lite svår att träffa. Jag tycker nog att våran enemy är lite långt upp så vi kan minska höjden på våra enemies till 0,9. Vi har en, om vi tar och tittar på en enemy så har vi våran enemy där. Här har vi radius på hur stor träffyta som vi ska ha skulle kunna öka och minska träffytan en aning tills vi får fram någonting som verkar funka lite bättre. Så nu har vi höjt de här lite grann och vi har, vi har sänkt dem. Nu är de alldeles på ett tok för långt ner. Nu träffar jag ingenting. Vi behöver höja upp mina enemies en aning. 1,5 exempelvis uppåt. Och träffitan lite större. Nu ska vi se hur det där funkar. Skjuter på bollen, den försvinner. Så vi får helt enkelt hålla på och triska lite fram och tillbaka. Lite för långt upp tycker jag nog att de är. Vi sänker ner dem en komma. 4,3 någonstans där. Ja, här får vi helt enkelt hålla på och trixa och pillra tills vi får värden som vi tycker stämmer rätt så bra. Men än så länge så tycker jag det här verkar funka ganska väl faktiskt. Tack för mig.